Jag höll på att säga god morgon, men vet ni vad? Det är inte morgon, klockan är 11. Men välkomna till en ny vlogg. Idag är det BF. Och det är så sjukt. Alltså det känns verkligen som en vanlig dag. Det tråkiga med BF, det är att det känns som om man går och väntar efter liksom julafton eller en födelsedag eller alltså något stort som ska hända. Och sen så kommer den här dagen som man går och väntar på i 9 månader. Och sen så är det bara som en vanlig dag. Det är sånt antiklimax. Alltså, ja, vi ska till barnmorskan. Gick upp som vanligt. Jag har gjort min kopp kaffe. Jag ska snacka upp och fortsätta redigera vloggen innan den här. Och det känns verkligen bara som en helt vanlig torsdag. Det är alltså torsdag den 26 augusti. Emilia var ju beräknad den 27 augusti. Så det är lite kul att det är nästan exakt 2 år sedan man satt här. Och väntade på bebis. Exakt samma datum. Eller ja, en dag ge och ta. Men ja, mer än att jag känner hennes huvud trycka mot bäckenet så fort jag tar ett steg. Foglossning, trötthet och så vidare så känner jag ingenting. Inget tecken på att det skulle vara igång. Eller ens nära. Med Emilia gick jag över 5 dagar. Så det var 40 plus 5. Så ja, jag hoppas ju verkligen inte att hon går över 6 dagar och kommer på Emilias födelsedag. Och jag hoppas faktiskt verkligen inte att hon går över typ 3-4 dagar heller, för ja, det blir som det blir. Det kommer ju vara nära oavsett, men det känns liksom, man vill ju ge Emilia så mycket egen födelsedag som det går i alla fall. Men vi vet ju alla att såna här saker går liksom inte att styra. Kommer hon den 1 september som Emilia så kommer hon den 1 september. Kommer hon den andra så kommer hon den andra. Kommer hon den sista augusti så kommer hon den sista augusti. Fast jag ska inte sticka under stolen med att det gör lite ont i mamma hjärtat att tänka på om lilla syster skulle komma på Emilias födelsedag och så kan man inte vara hemma när hon fyller 2 år liksom. Även fast vi har ju firat henne, vi har ju haft kalas, för att jag kände så här, vi kör kalaset lite tidigare så vet vi att vi hinner ha ett kalas i alla fall. Så vi har ju liksom haft ett kalas för nära släkt, men jag vet inte, det är ju mamma hjärtat som säger att det hade inte känts bra att ligga på BB eller förlossningen när ens dotter fyller år liksom. Men ja, som jag sagt 10 gånger nu, det blir som det blir. Inviger förresten de nya kopparna som jag köpte i förra vloggen på IKEA. Jättegoda att dricka ur, men som sagt, jag saknar ju de här underläggen. Nu använder jag ett underlägg för kastruller, men det duger. Det ser bra ut, det ser estetiskt fint ut. Planerna idag är inte många alls. Emilia är på förskolan just nu. Hon började inskolningen förra veckan. Och det gick bättre förra veckan. Hon har haft en lite tuff vecka den här veckan. Men det är absolut inte ovanligt att de liksom, det är så mycket akklimatisering och hon drömmer väldigt mycket drömmar nu, märker man. Och det är väl på grund av alla intryck och sådär. Så lämningarna har varit tuffa för Joshua, för det är han som tar det just nu, eftersom att jag hade inte klarat av att gå ner till förskolan och hämta och lämna 2 gånger om dagen liksom. Så han har sagt att lämningarna har varit jobbiga. Och sen så har hämtningarna varit jättebra. Förra gången var lämningarna bra också. Eller förra veckan. Och sen så är eftermiddagarna väldigt, väldigt, väldigt påfrestande nu, för hon är på så dåligt humör. Hon är så lättstött. Så det blir väldigt, väldigt mycket Lotta på Bråkmakargatan och Pippi och Alfons och sånt, för att vi alla ska orka liksom. Sen försöker vi såklart ge henne så mycket uppmärksamhet som det bara går nu på slutet. För att man känner ju verkligen att det är såhär, det här är liksom slutspurten av att bara vara vi tre. Sen kommer det vara en till person här. Och återigen, mammahjärtat hade nog liksom, jag vill verkligen ge henne så mycket tid som det bara går. Men jag är lite begränsad i och med att jag inte orkar så mycket alls längre. Jag är trött i huvudet, jag mår inte jättebra psykiskt, om jag ska vara ärlig. Alltså allt känns ganska jobbigt och påfrestande just nu, och jag vill inte heller, jag känner att den bästa mamman jag kan vara nu är en utvilad och glad mamma. Så vi gör liksom, vi gör vad som krävs. Men vi ska hämta henne klockan 1:15. Egentligen ska hon gå till klockan 2. Så hon går mellan 9-2 måndag till torsdag. Egentligen ska hon gå. Men jag ska vara hos barnmorskan vid 1:30. Och jag ska skjutsa mig dit. För återigen, jag är begränsad i min rörlighet. Så hon får följa med.
Och nu när vi ändå ska åka in till stan så tänker jag att jag skulle vilja bjuda dem på fika. En BF-fika. Och så tänker jag också att det kan vara sista gången. Liksom. Det är inte sista gången vi fika med bara Emilia. Sånt kommer ju hända fortfarande. Men det, liksom, det blir en sista fika bara vi tre. Alltså att bara vi tre är en liksom, familj. Jag tror ni fattar vad jag menar. Så det skulle jag vilja göra. Att vi går och tar en fika efter barnmorskan. Och bara myser tillsammans. Så länge ingenting händer innan dess. Men som sagt, det känns verkligen inte så. Så vi går efter de planerna. Och sen får vi se vart dagen tar oss. Jag har inte så mycket planer för de här vloggarna. Utan jag vill mest bara filma, vlogga, dokumentera så mycket som möjligt. Så jag tänker att vi kör igång. Vi går upp, redigerar och sen får vi se vart den här dagen tar oss. Välkomna till en ny vlogg! Jag hann klart med vloggen. Den håller på att exportera just nu. Så jag är nere och passar på och ska ta en till kopp kaffe. Och göra lite limpmackor med ost. Så att inte jag får någon koffeinchock, känner jag. För nu har jag druckit snart 2 koppar kaffe och inte ätit någonting. Nu sitter jag och Kulan i bilen. Förhoppningsvis på väg till vårat sista barnmorskemöte. Alltså, jag pallar inte gå på ett till. Hör du det? Nu får du komma ut. Mamma orkar inte gå på ett till möte. Nu har vi kommit hem, eller ja, vi har varit hemma i typ 2 timmar kanske. Men vi har tittat lite på Emilie Lönneberga. Emilia springer runt här och leker med en potatis. Var är potatisen? Där, du hittade den! Joshua står just nu och lagar lite mat. Fläskfilé med klyftpotatis blir det. Och... Prosit! Tappade! Du tappade inte, du kastade potatisen. Hej då potatis. Nej, där var den. Varsågod. Ska du ha den? Jag släpper den. Nu släpper jag. Den här skjortan passar jag faktiskt på att köpa efter vi hade varit och fikat idag. Den är från H&M. Jag har tittat på en liknande på Gina Tricot, men den är mycket, mycket dyrare. Och jag har verkligen velat ha en brun skjorta. Jättelänge. Så hittade jag en alldeles perfekt färg. Perfekt i hösten. Vill du hoppa ner? Leker du med potatis? Ja, du leker med din potatis, ja. Kan du sjunga Bebe Vita Lamm? Bebe Vita Lamm har du någon ull. Bebe Vita Lamm. Upp och ner. Bravo! Och hur gick besöket hos barnmorskan då? Det gick bra. Alla mina värden såg bra ut. Vi tog blodtryck och så kollade vi blodsocker och så kollade vi HB-värden. Allting såg jättebra ut, så det är skönt. Bebisen är inte fixerad än. Men jag fick veta att det är väldigt vanligt att barn nummer 2 inte fixerar sig faktiskt. Utan att första barnet är mycket, mycket snabbare på att fixera sig än vad andra barnet är. Eftersom att bäckenet varit rörligt en gång tidigare så brukar det bli att liksom
bebisen droppar liksom strax innan förlossningen eller inte alls. Och jag uppfattade inte riktigt varför, men tydligen så var det ganska bra om jag berättade för förlossningen om vattnet skulle gå först. Så var det viktigt att jag berättade att huvudet fortfarande var rörligt eller ruckbart innan vattnet gick. Jag vet inte varför, men det var i alla fall, det var bra om jag berättade för dem. Jo, på tal om huvud. Det krävdes alltså 3 barnmorskor för att avgöra om huvudet var neråt. Det började med att vi skulle lyssna på hjärtljuden. Och så sa barnmorskan att det låter jättefint, allting alltså det låter bra. Men så fortsatte hon känna och klämma och liksom var ganska tyst ett tag. Och då blev jag lite nervös. Och så säger hon till mig så här: vill du veta varför jag känner lite extra? Och då fattar jag direkt att nu kommer hon säga någonting som jag kanske inte riktigt vill höra, men som jag kanske borde höra. Och då säger jag ja. Och då sa hon att jag är osäker på om huvudet ens ligger neråt. Och det vill man ju helst. För att det är väldigt komplicerat att föda om huvudet inte ligger neråt. Alternativt så blir det ju kejsarsnitt. Och så sa hon att hon skulle vilja ha in en till barnmorska bara för att liksom säkerställa att huvudet faktiskt ligger neråt. Jag kommer gumman, jag kommer. Så, ja, jag är tillbaka. Vart var jag någonstans? Jo, barnmorskan ville ha in en till barnmorska som skulle kunna bekräfta att huvudet ligger neråt. Så vi gick och tog vikt så länge och sen så kom vi tillbaka, då kom den andra barnmorskan och så kände hon och hon sa att jo, det är ett huvud som ligger neråt, tror jag i alla fall. Så de var ändå hyfsat överens om att huvudet faktiskt ligger neråt. De frågade mig lite så här: vart känner du mest sparkar? Och då sa jag att jag känner absolut mest småsparkar mot revbenen och liksom överdelen av magen. Och här nere är det mest ett tryck. Och då sa de ja, då låter det som att det är huvudet som ligger ner. Men då ville ändå ha liksom en tredje åsikt. Så det kom in en tredje part som också kände, och hon tyckte också att det kändes som att huvudet ligger neråt. Så ja, det är bara att hålla tummarna att huvudet ligger neråt. För att även om det var så här, att det är 3 barnmorskor som nu har sagt att huvudet ligger neråt, så fort det blir liksom, det är ändå vecka 41 nu som vi har gått in i. Och att få höra i vecka 41 att huvudet kanske inte ligger neråt, då blir man lite nervös. Det ska jag inte sticka under stolen med. Men jag tror faktiskt att Joshua blev mer nervös än vad jag blev. Så jag fick liksom berätta för honom lite olika scenarier. Vad händer om huvudet inte ligger neråt? Vad ska vi vara beredda på? Och så vidare och så vidare. Men det känns ändå, det var 3 som var rätt övertygade om att huvudet ligger neråt. Men jag har fått tid på Akademiska sjukhuset i Uppsala på fredag. Alltså fredag om en vecka, så inte imorgon. Och då ska de liksom göra en kontroll över hur bebisen mår, hur jag mår. Om inte förlossningen har startat av sig själv. Men det sa de att den kommer antagligen ha gjort det, förhoppningsvis. Men ja, man blev lite skitnödig ska jag säga er. När de sa att jag är lite osäker på om huvudet ligger neråt. Men ja, värdena såg bra ut, huvudet verkar ligga neråt. Lillens hjärtslag såg bra ut, så ja, planen här näst är i alla fall att vi ska äta. Och sen funderar jag på att när Emil har gått och lagt sig, om jag ska börja måla en tavla. Jag vet inte om jag tar på mig för mycket då. Som sagt, jag vet inte hur det kommer bli med de här vloggarna. Men jag är lite sugen på att måla en tavla som vi kan ha i trappen. För det ser så himla himla tomt ut där. Och nu ser det inte jätteroligt ut heller, för vi har satt upp galler. Så, som får agera som en grind så att inte Mia klättrar i trappen, så att hon kan börja sova i sitt eget rum. Men ja, det hade varit kul att ha någonting där. Och det är lite roligare när man gjort det själv också. Jag skulle kunna visa er vart jag har tänkt att den ska sitta. Här ser ni vår fina grind som Joshua har fixat. Och här tänker jag att jag skulle kunna sätta en tavla. För det ser så himla liksom trist ut. Jag ska se vad jag har för storlekar på canvasen. Hallå? Den har jag. Och sen har jag den här superduper stora. Och hej. Och sen tror jag att jag har en lite mindre. Men den här tror jag är alldeles för liten. Så det får antingen bli den här stora eller den där lite mellanstora. Den där är lite tjockare också. Vi kollar vilken som ser bäst ut. Hej och hå. Ja,
kan se. Den. Vet inte, den kan vara bra. Kan också vara för liten. Eller den. Kanske den här då. Den var nog lite bättre, eller? Som sagt, jag vet inte om ni ser. Ah, ja. Någon blir det. Jag har ju liksom inte ens någon plan på vad det är jag ska måla, så att eller vilka färger det ska vara, eller ja. Så vi får se helt enkelt vad det blir, om det blir något. Oavsett vad så blir det nog bra. Det blir någonting ändå. Vad du bakar? Ja, det ska vara en kladdkaka utan choklad, men jag tycker inte att det här riktigt är en kladdkaka. Det här kan bli någonting annat. Nej, det kommer bli en kladdkaka. Eller av kladdet kommer den att bli. Ja, det blir en kladdkaka. Sen om den kommer att smeta ut sig ordentligt, det är det. Jag vet inte vad det är för fel. Vad bakar du då? Majskrokar. Gott. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Oj, oj, oj. Oj. Wow. Alltså hörni, det kommer inte bli något målande ikväll. Klockan är typ 8:45. Nu. Och vi har precis fått Emilia i säng. Alltså eftermiddagarna har blivit så tuffa nu sen hon började i förskolan. Hon har, alltså, hon är arg, hon är sur, hon är ledsen, hon är förbannad. Hon är liksom i behov av extra mycket kärlek. Hon vill inte ha någon kärlek, även fast jag vet att hon vill det. Men ja, det är bara någon form av liksom trots nu. Och vilket är helt förståeligt. Alltså jag kan ju bara tänka mig alltså, omställningen från att vara hemma med mig till att vara med typ 13 andra barn, nya vuxna. Och så sover hon mindre än vad hon brukar göra. Så jag förstår ju verkligen, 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 verkligen att det är jobbigt här uppe just nu. Men det blir även jobbigt för mig och Joshua. Så att jag tänker att jag ska köra en liten spa-kväll istället. Jag ska ta en ordentlig dusch, jag ska raka benen. Jag ska ha hårinpackning, jag ska bara ta hand om mig själv för att. För typ en timme sen så började jag få extremt mycket sammandragningar som gör ont. Men, jag har ingen aning om det är sammandragningar som gör ont för att det förverkar, för att något är på gång. Eller om det är för att de klämde så himla mycket, för att jag har liksom, alltså typ blåmärken för att de klämde så mycket. När de skulle känna om bebisens huvud låg neråt. Och sen vet jag inte om det är på grund av foglossningen, för att jag har väldigt mycket foglossning i liksom hela bäckenet, så att jag tar det säkra för det osäkra och fräschar upp mig inför en eventuell förlossning. Man vet ju inte när det händer liksom. Inte för att man riktigt bryr sig om hur man ser ut när man väl ligger där, utan då ska bara ungen ut. Men det skadar ju liksom inte att ta hand om sig själv lite grann också. Speciellt efter såna här tuffa kvällar. Fy tusan vad det gjorde ont i mamma hjärtat nu. Alltså hon grät alltså så som hon aldrig har gråtit innan. Hon, herregud. Ja. Så jag har allting laddat och klart här. Jag har hårinpackning, jag har rakhyvel, hårklämma och ansiktsmasker. Egentligen så hade jag velat ha sheet masks, men det hade jag inga. Vad jag kunde hitta, så jag hittade den här och den där. Vi får se vilken jag kommer använda. Men spadags. Det här är dock bland det bästa som finns. Nungrodos. Halleluja. Watching out for number one. You gotta slow down. Look around you son. Today. Just today and not tomorrow. Alltså, jag tror inte att jag kan säga tillräckligt tydligt hur välbehövlig den där duschen och den där ansiktsmasken var. Jag känner mig refreshed och redo att gå och lägga mig. Alltså,
gud. Nej, men jag känner faktiskt att den här dagen börjar lida mot sitt slut. Och jag känner att det är dags att avsluta den här vloggen innan den blir alldeles, alldeles för lång. Så får vi ta målande och sånt i en annan vlogg. När tid och ork finns. Och som vanligt, ett jättetack att ni har tittat på den här vloggen. Glöm inte att gilla och prenumerera. Så ses vi igen i nästa. Ni är bäst. Puss, puss. Hejdå! Easy now.